47 miljoner människor här i USA idag saknar sjukförsäkring. Var sjätte amerikan. Det är en hisnande siffra. Den här dokumentären som ni nu ska få se är en av de mest upprörande och skakande som jag någonsin sett. Och det kanske mest upprörande är att den skildrar en verklighet som pågår här i USA just nu varje dag, varje timme. Det handlar om människor som har jobbat hårt i hela sitt liv, ofta 7 dagar i veckan, 14-15 timmar per dygn. Men sen när de blir sjuka, inte har råd att gå till doktorn, inte har råd att betala medicin. Man jobbar hårt för ingenting, säger Joe, en av dem ni ska få träffa i den här filmen. Jag har bott här i USA i snart 10 år och jag tror inte det finns något som skrämmer mig så mycket som just detta. Att när man blir sjuk, ja då är det pengarna och plånboken som styr. Nästan varje dag hör jag berättelser om människor som tvingas lämna allt de har, sälja sina hem för att kunna betala sina sjukhusräkningar. Och det är kanske ingen tillfällighet att just sjukvården är en av huvudfrågorna i årets amerikanska presidentval. Både Barack Obama och John McCain är faktiskt rörande överens om att det fungerar inte som det är just nu. Sen vad de vill göra åt det, ja, det är en annan sak. Den här filmen, Critical Condition, visar i alla fall att det är väldigt, väldigt bråttom. Och ni kommer strax att förstå varför.